jag inte är förberedd för denna afton, denna kväll. För att jag var utomlands och kom igår kväll hem. Och jag visste inte att jag skulle vara här ikväll. Så ringde min vän Vildan, ordförande i kurdiska förbundet, riksförbundet, och frågade mig om jag kunde vara här. Så är jag här. Det skulle egentligen Baxi, min vän Mahmoud Baxi, vara här, men han är sjuk. Han är opererad och blir sjuk. Därför är jag här, men jag är helt oförberedd. Och det andra är att jag har varit borta sedan sommaren, nästan oavbrutet, och brottats med andra språk än svenska. Så är det möjligt att jag gör några misstag eller letar efter ord och begrepp. Så ska ni förstå det. Just det, som sagt, på 20 minuter ska jag försöka och ge en snabbprov. Alltså försöka göra en beskrivning väldigt kort och så gott som jag kan. När jag kom hit gjorde jag några anteckningar för att ha en ram för dessa 20 minuter, och väldigt kort och allmänt vill jag. Ja, då kanske vi måste släcka ljuset. Ska vi göra det eller inte? Det blir svårt för filmaren. Pröva först. Vi ska pröva först. Jag ser inte så bra, kan ni säga det? Den som skrattar gråter till sist. Just det, det var det. Nu, den kurdiska litteraturen ser jag där uppe. Ja, det kan kanske... Det kan bli mer klart. Det är bara i nästa roll, så då. Här? Nej, det är bra. Det är bra. Vad sa du? Jag sjunger den. Okej, då får jag flytta på mig. I alla fall, kurderna har en rik klassisk litteratur, men på grund av tiden hinner vi inte att berätta om den delen av kurdisk litteratur. Så ska jag väldigt kort ägna mig åt händelserna, epokerna och namnen i den kurdiska litteraturen efter 1900, alltså från och med 1900-talet. Som ni ser har jag uppdelat utvecklingen på kurdiska litteraturen till 3 olika linjer. Det första är linjen Iran och Irak, och den andra är Syrien och Turkiet, och den tredje är Sovjet. Och de här linjerna är byggda på att Iran och Irak, där man använder en dialekt som heter Sorani, och där använder man också ett alfabet som är annorlunda än det alfabet som används i Turkiet och Sovjet, nämligen det arabiska alfabetet, de arabiska bokstäverna. I Turkiet och Syrien är det då Kurmanji-dialekten som talas. Och där har man då latinska bokstäver. I Sovjet är det helt annorlunda, och där har man kyrilliska bokstäver, ett helt annat alfabet. Och Sovjet har levt väldigt isolerat sedan jättelänge. Så återigen väldigt kort ska jag nämna tre tidskrifter. Gelavesh, som ni ser där, Havar och Riateze. 2 tidskrifter, och den sista är en tidning. Och de här tidskrifterna och tidningarna har gjort väldigt mycket för att utveckla
bevara och utveckla den kurdiska litteraturen. De har bildat sina egna skolor inom den kurdiska litteraturen. Och de har gett väldigt mycket för att förnya den kurdiska litteraturen, för att förnya det kurdiska språket och för att bevara den rika muntliga traditionen hos oss kurder. Galavesh började ges ut 1939 i irakiska Kurdistan av Ibrahim Ahmed, som fortfarande lever i exil i London och är en av våra främsta författare. Och Aladdin Sejadi, som är från iranska delen av Kurdistan men flyttade till Irak i början av 30-talet och blev en av redaktörerna och ledde huvudsakligen tidskriften Galavesh och har skrivit en fantastisk litteraturhistoria om den kurdiska litteraturen. Hans litteraturhistoria är huvudsakligen den största källan för vår klassiska litteratur. Som sagt, Ibrahim Ahmed, som var grundare och redaktör till Galavesh, är en av våra främsta författare. Särskilt i prosan. Jag nämner prosan för att den kurdiska litteraturen är väldigt svag när det gäller prosa och nya moderna genrer inom litteraturen. Den muntliga traditionen är väldigt rik hos oss kurder. Och sedan jättelänge sedan har man alltid använt sig av den muntliga traditionen och fört fram denna tradition från sekel till sekel, från generation till generation. Men och i samband med den muntliga traditionen har man alltid producerat poesi på olika sätt. Poesin är också stark hos oss kurderna, men prosan är inte lika stark som poesin. Och Ibrahim Ahmed, som fortfarande lever, väldigt gammal men lever i exil i London, har skrivit dessutom en fantastisk roman som heter Jean Nigel. Jean Nigel kan betyda folkets smärta. Han skrev denna roman i mitten av 50-talet och la upp hela händelsen eller historien i sin roman till Algeriet som hade ett krig mot kolonialismen då. Och han skildrade i sin roman vardagen i ett land där det finns ett krig mot kolonialmakten. Och genom denna metod, genom detta sätt har han skildrat samtidigt det kurdiska vardagslivet och den kurdiska frihetskampen. Och han är redaktör för en tidskrift som ges ut varje kvartal i exil i London. Och från Galavesh kan vi gå vidare till Goran. Jag nämner Goran för att han är översatt till svenska. Det finns en diktsamling av Goran på svenska med en introduktion av Lars Bäckström, skulle jag tro, en svensk poet. Och Goran är en av våra första pionjärer inom den moderna utvecklingen i kurdisk litteratur. En modernist, en radikal förnyare inom den kurdiska litteraturen och en fantastisk poet. Hans skicklighet bestod av
använda sig av den gamla muntliga traditionen men samtidigt ha den moderna utvecklingen och sammansmälta det gamla och det nya och producera en ny diktning inom kurdisk litteratur och använda sig av ett språk som är långt ifrån en blandning av arabiska eller persiska. Ett nytt, modernt, rikt, radikalt språk. Och han var vänsterorienterad och så började han skildra de sociala teman också i sin diktning, i sin poesi. Och han påverkade naturligtvis hela den litterära utvecklingen efter sig. Så kan man tala om en post-Goran-generation efter Goran. Och de flesta av den här generationen lever faktiskt nu här i Sverige. Och den post-Goran-generationen har utvecklat vidare den kurdiska litteraturen och varit på Gorans spår och bildat en ekol, bildat en skola inom kurdisk litteratur. Några av dem är prosaförfattare. Hussein Arif och Mohammed Mukri till exempel är prosaförfattare. De är romanförfattare. De har skrivit romaner men samtidigt noveller. Och de andra, Shirkobekes, Latif Helmet, Abdullah Peshev, Ferhat Shakiri och flera andra, de är poeter. Hussein Arif räknas nu den största prosaförfattaren i irakiska Kurdistan. Eller i den delen av kurdisk litteratur som skrivs med Sorani-dialekten och med arabiska bokstäver. Han är troligen den största prosaförfattaren. Och hans senaste roman som heter Shar och som är en historieskildring av staden Süleymaniyye som alltid har varit ett kulturellt och politiskt centrum för kurderna. Den är fantastisk. Den här romanen hans senaste roman är väldigt bra och den bör översättas till europeiska språk och inte minst till svenska. Mohammed Mukri är känd med sin trilogi som skildrar kurdernas kamp från och med 1960 då kurderna började göra uppror återigen mot den centrala makten. Och hans senaste roman Heres, alltså Förfall, är också en skildring av kurdiska kampens förfall 1974. En skildring av den. Och när vi kommer till Sverige så ska jag berätta lite grann om de andra som är bosatta i Sverige. Så kan vi gå vidare och komma till Sovjetunionen. Där finns en kurdisk minoritet, cirka 500 000 kurder och spridda över hela Kaukasien och inre Asien. Och kurderna där har varit väldigt aktiva när det gäller språk och litteratur. Och de har alltid producerat och skrivit ny litteratur och utvecklat den kurdiska litteraturen. Där i början av revolutionen fick kurderna rätt att ha självstyre och hade ett autonom område också. Men så småningom både självstyret och autonomområdet slogs sönder av Stalin eller Stalinregimen
Och Stalin-regimens terror mot alla möjliga folkgrupper och intellektuella gjorde sitt även för kurder. Men innan jag kommer dit så ska jag tala om den kurdiska tidningen Riyad-Teze. Riyad-Teze började ges ut 1929 och den är fortfarande vid liv. Den ges ut 2 gånger, skulle jag tro, i veckan. Och i början när man började ge ut tidningen så var tidningen med latinska bokstäver. Men när man beslöt att alla folkgrupper skulle gå över till kyrilliska bokstäver så började Riyad-Teze också ges ut med kyrilliska bokstäver. Riyad-Teze har bildat en ekol inom kurdisk litteratur, exakt som Gelavesh. Och en av de ledande figurerna för denna ekol är Aravesh-Shemo. Aravesh-Shemo var en kurd från turkiska delen av Kurdistan, men under första världskrigets trubbel så flydde hans familj tillsammans med många andra kurdiska familjer till Kafkasien. Och där i Armenien, i dagens Armenien, där vid Erivan bosatte de sig. Han är känd med sina romaner och han är en ledande författare när det gäller romankonsten hos oss kurder. Och hans romaner skildrar och handlar om hans barndom, hans ungdom och hans utveckling helt enkelt, och kurdernas utveckling, kurdernas liv, kurdernas sociala och politiska liv i Sovjet. Han var verksam ända till 1939 och då gav han ut sin största, mest berömda roman, Shvanı Kurd. Shvanı Kurd är en skildring av hans familjs flykt till Kafkasien och hans roll i den ryska revolutionen och hans liv vid fronten under första världskriget. Men 1939 deporterades han till Sibirien. Han fick också sin del av Stalins terror och deporterades till Sibirien och bodde där i Sibirien ända till 1959. 20 år av mitt liv är helt bortkastat, har han sagt i en av sina senaste intervjuer. Helt bortkastat kan man inte kalla det, tillägger han, för att jag medverkade till byggandet av alla järnvägar i Kafkasien, i Sibirien, säger han i sin landsflykt. Efter 1959 börjar han återigen skriva och han ger ut 5 väldigt kända, väldigt älskvärda och berömda romaner. 4 av dem är som sagt skildrar hans liv och kurdernas sociala politiska liv i Sovjetunionen, och den 5:e är en episk roman. En episk roman som är byggd på en kurdisk legend. Hos oss kurderna finns en legend som heter Kala Dümdüme. Kala Dümdümsborg. Det är en känd legend och han
tidskrifter skildrar legenden i romanform och nyanserar legenden, förnyar legender, ger återigen liv åt legenden men i en modern romansform. Och efter Areveshemo finns också en post-Areveshemos generation faktiskt. Och de har varit verksamma, aktiva, väldigt aktiva och gett ut ganska många litterära verk. Men de har nästan hela tiden levt väldigt isolerat och den centrala makten har alltid tyckt att kurderna skulle ha sina rättigheter inom Sovjets gränser. Splittrade, spridda, deporterade, hur som helst, men de skulle ha en del av sina rättigheter. Och kurderna har utnyttjat dessa rättigheter och gett ut tidningar, tidskrifter och haft konferenser och publicerat väldigt värdefulla litterära verk. Men de har levt isolerade för att den centrala makten, trots att de accepterade kurdernas rätter och hjälpte till att kurderna skulle ha vissa rätter, har alltid förhindrat kurderna i Sovjet att ta kontakt med Kurdistan eller kurderna i Kurdistan eller med den kurdiska litteraturen som produceras i Kurdistan. Så tror jag inte att det är någon idé att ge några namn och några exempel på post-Areveshemos generations medlemmar. Så kommer jag till den turkiska och syriska delen av Kurdistan. Syrien och Turkiet har alltid haft samma öde när det gäller kurder. 1923 blev det en uppdelning som min vän Omar Shemus berättade förut. En uppdelning av landet mellan fyra olika stater, eller fyra olika staternas gränser. Och till 1923 var Istanbul det kulturella centrum för kurderna. Istanbul var de kurdiska intellektuellernas centrum och där i Istanbul gav man ut ett flertal tidningar, tidskrifter och man byggde upp ett flertal olika organisationer, bland andra kulturella och litterära organisationer. Men när Kurdistan uppdelades och den nya republiken, turkiska republiken, bildades, då flydde kurderna från Istanbul. Och kulturcentrum förflyttades till Süleymaniye, men en del av de kurdiska intellektuella flydde till Syrien. Och där i Syrien, i Damaskus, samlades de och började ge ut en tidskrift vid namn Havar. Havar är helt oförglömlig för oss kurder. För att tack vare Havar kan vi idag fortsätta och skriva på kurdiska. Och tack vare Havar kan vi skriva och läsa med latinska bokstäver. Och tack vare Havar kan vi använda eller ha ett litterärt skriftspråk i kurmanji-dialekten. Havar gavs ut av en legendarisk kurdisk intellektuell som hette Jaladet Ali Bedr Khan. Jaladet Ali Bedr Khan kom från en familj eller en dynasti som var väldigt sysselsatt i den kurdiska frågan. Kurdisk litteratur, konst, politik, socialliv och så vidare. Han kom från en sådan familj och han kunde perfekt ett antal språk och han hade alltid tänkt att ge ut en tidskrift som kunde bevara den kurdiska litteraturen, framförallt den muntliga traditionen, och utveckla
nya moderna genrer inom kurdisk litteratur och kanske skapa en ekol som kan föra vidare den kurdiska litteraturen och det kurdiska skriftspråket. Så tillsammans med en del andra intellektuella som levde i exil, som flydde och levde i exil, började han ge ut sin legendariska tidskrift Hawar. Och Hawar har gett ut, jag tror att det är 57 nummer. 57 nummer gav man ut denna tidskrift. Och genom den tidskriften bildade man en fantastisk ekol som hjälpte till att förnya den kurdiska litteraturen. Det finns ganska många, men en av dem som levde här och gick bort för några år sedan var Jigarquin. Jigarquin är också, exakt som Goran, en av förnyarna inom den kurdiska litteraturen. Men samtidigt en länk av den långa traditionella kedjan inom kurdisk litteratur. Förnyare och en länk av den långa klassiska traditionen. Han bodde här sina sista år, men gick bort 1984 eller 5. Just det. Och det finns andra företrädare för denna ekol som Nurettin Zaza, Osman Sabri, Kadri Can, flera. Jag tror inte att det är någon idé att nämna dem, för att namnen försvinner väldigt lätt. Men dessa författare är väldigt viktiga för oss, och de är en källa för oss för att kunna föra vidare den kurdiska litteraturen och bygga på de nya genrer över deras verk, över deras arbete. Tillsammans med Hawar gav man ut en del andra tidningar och tidskrifter. 2 av dem var Ronahi och Rojano. Ronahi var en supplement för Hawar i början, men så småningom blev en tidskrift för sig själv. Och i Beirut gav man ut en tidning som heter Rojano. Den gavs ut av brodern till Jalal Bedrahan, Kamran Ali Bedrahan. Och de här tidningarna och tidskrifterna är en stor källa för oss idag. När det gäller turkiska Kurdistan så blev det ett väldigt långt avbrott. Det blev en tystnad inom turkiska Kurdistan, inom Turkiet. För att den nya regimen började föra en politik som skilde sig betydligt från ottomanernas politik. Nämligen att den nya regimen började förneka kurdernas existens, och de förde en politik som kunde förändra alla minoriteter och folkgrupper som levde i Turkiet och göra dem en turkisk nation. Skapa en turkisk nation utav den mångkulturella, mångsidiga kulturen, så att säga, eller samhället. Och kurderna reagerade naturligtvis väldigt starkt på det, och det blev uppror. Ett oavbrutet uppror ända till 1940, och omkring 1940 blev kurderna besegrade och landet var totalt förstört. Från 1923 till ungefär 1965, under den tiden har man inte skrivit ett enda ord på kurdiska i Turkiet. Det var helt förbjudet. Allt som handlade om kurdernas existens var förbjudet.
och man slog sönder brutalt allt som handlade om kurder. Men från och med 1965 började de nya kurdiska intellektuella röra sig väldigt försiktigt. Och 1967 gav man ut ett teaterstycke på kurdiska och turkiska, och det blev världens kalabalik då i Turkiet. Författaren Musa Anter anfalldes av turkiska regimens representanter, och han fängslades, han terroriserades gång på gång. Efter 1974 började man ge ut kurdiska tidningar och tidskrifter, och en av dem var helt litterär och ägnade sig åt det kurdiska språket och den kurdiska litteraturen, som hette Tiresh. Tidskriften hette Tiresh. Och i den tidskriften finns värdefulla noveller och dikter och essäer, litterära essäer. Men tyvärr Tireshs liv blev väldigt kortvarigt. Annars skulle jag tro att Tiresh kunde också skapa en ekol inom den kurdiska litteraturen. Och därifrån kommer vi till exillivet. För att exil har alltid betytt väldigt mycket för oss kurder. Kurdiska intellektuella har nästan alltid förnekats att leva i sitt land. Har jag tid eller? 3 minuter till. 3 minuter till, ja. Den första kurdiska tidningen som heter Kurdistan gavs ut i exil 1898. De första kurdiska politiska kulturella organisationerna bildades i exil i början av 1900-talet. Och från 1900 till idag har kurderna alltid varit aktiva i exil och använt sig av exilen, som ett hemland. Det kanske låter väldigt konstigt, men det är så. Det kurdiska språket och den kurdiska litteraturen har mått bra av att vara i exil. Man har kunnat utveckla det kurdiska språket och den kurdiska litteraturen bättre i exil än i hemlandet. För att i hemlandet har alltid funnits trakasserier utav olika regimer. Men i exil har man känt sig fritt, och då har man varit väldigt aktivt verksam. Och Sverige spelar naturligtvis en väldigt central roll när det gäller kurdernas exil, kurdernas intellektuella exil, så att säga. I Sverige, trots att kurderna här är inte det är inte en stor minoritet, utan jag tror att det är 15 000 kurder. Det är bara så mycket som bor här i Sverige, men trots att de är det är en liten grupp, har man varit väldigt aktiv, och detta aktivitet utvecklas ständigt. Jag sitter i olika kommittéer och grupper, hos Kulturrådet, Svenska författarförbundet och andra organisationer, litterära kulturorganisationer, och varje gång när jag möter mina svenska kollegor är de alltid förvånade att hur kurderna kan vara så aktiva och producera ständigt oavbrutet. Här i Sverige finns ungefär ett 10-tal kurdiska tidningar och tidskrifter på kurdiska och på olika andra språk, och på svenska också. Däribland ska vi räkna kurdisk tidskrift också. Den är inte exakt kurdisk, men ändå. Jag är svensk. Det är bra.
Och ungefär ett hundratal böcker ges ut per år enbart här i Sverige. Och sen är det oändliga konferenser, seminarier, möten, demonstrationer och precis samtal bland kurder. Sverige har varit faktiskt ett jättestort stöd. Jag upplever själv det så. Ett stort stöd för det kurdiska språket och den kurdiska litteraturen. Och det här stödet har hjälpt att man har börjat förnya både språket och litteraturen. Man har börjat att skriva nya genrer inom kurdisk litteratur såsom romaner, pjäser, prosadikter, litterära essäer. Och man har börjat ta upp frågor som annars inte är så aktuella hos oss kurderna. Såsom de kurdiska kvinnornas olika svårigheter eller problem, eller kurdiska barns utveckling. Och här har man börjat utveckla en barnlitteratur på kurdiska och börjat översätta inte minst Astrid Lindgren och liknande författare till kurdiska. Och jag var i Västtyskland 2-3 veckor och jag kom hem igår kväll. I Hamburg hade vi förra veckan en sådan afton, liknande afton. Där pratade vi också om litteratur och där fick jag veta att kurdiska barn är väldigt förtjusta i Astrid Lindgren i irakiska Kurdistan. Där, som ni vet, det kurdiska samhället har börjat återuppbygga sina byar och sina städer. Och man har skickat tusentals barnböcker härifrån till irakiska Kurdistan. Och barnen sitter och läser Astrid Lindgren medan deras föräldrar jobbar. Och de är väldigt förtjusta i Astrid Lindgren. De har börjat lära känna vad heter den? Björn... Pippi Långstrump. Pippi Långstrump. Och de andra. Just det. Så den här nya utvecklingen jag upplever den som fantastisk faktiskt, och den har bildat en ny ekol, och mina vänner har också nämnt den kurdiska ekolen i Stockholm, eller Stockholmsekolen inom kurdisk litteratur. Och inom den ekolen kan vi räkna, jag har skrivit några namn där, och nämnde min Bozastan till exempel, som skriver på Kurmanji, Mahmud Baksi, Bavinazi, Rojan Barnas, Rat Ceveri, Hassan Mete. Alla är bosatta här i Sverige. Och du också. Och de som skriver på Sorani, bland dem Sherko Bekes, Ferhat Shakili och några andra, de är bosatta här i Sverige. Sherko Bekes finns på svenska också. Och han fick Svenska Penklubbens Tucholsky-stipendiet 1987, tror jag. Han är en av våra framstående modernister. Och väldigt aktiv. Hans lisan är väldigt tjocka. Så varnar jag er. Just det. Och här i Sverige har kurderna faktiskt en författarförening också. De börjar organisera sig även i sitt yrke. Och i denna förening
finns författare som är från alla möjliga kurdiska delar och som talar olika kurdiska dialekter. Och inom denna förening har man på olika nivå olika samtal om hur vi kan nå ett förenat skriftspråk för kurdisk litteratur. För att vi har olika dialekter och de här dialekterna har levt skild ifrån varandra ganska lång tid, och här har kurdiska författare börjat utnyttja möjligheterna även för att ha ett förenat skriftspråk. Kurdo sitter här och tycker att jag ska avsluta här. Ja, vi tackar väldigt mycket med stora applåder. Kurdiska författare.